Jag började som 14-åring också att fotografera med en ganska enkel kamera och framkallade ju hemma i garderoben och fick så småningom en förståelseapparat. Och hela den nya värld som öppnade sig där och där mysteriet inne i det röda ljuset när bilden växer fram, det kunde jag precis leva mig in i Marias känslor. Det var så oerhört välskriven. Alltså när man läser manus som skådespelare så får man ju läsa rätt så många olika slags manus. Det var liksom, allting fanns ju där. Så jag kommer ihåg att min första reaktion, det är en ganska bra. Det är liksom det här att jag både skrattade och grät. Jättestor del av skådespelarens jobb händer hemma innan filminspelningen börjar. Det är både det att man går runt och tänker på rollen liksom och funderar, tittar på vissa filmer, läser, allting är ju liksom för att jag ska göra den här rollen på något sätt. Och sen är det ju såklart mötet med regissören, med skådespelarna, hela teamet, alltså allt det där påverkar ju enormt mycket. Man ska ge skådespelarna en chans att visa sin version av det innan man, att inte låsa fast en skådespelare, inte heller en amatör, från början i hårda tömmar så att säga. Därför att då förlorar man mycket av det som själva har varit.